Ett annorlunda år har passerat. Tufft, tungt, utmanande, men också solidariskt och omsorgsfullt. Vårdens hjältar är dubbelt prövade. Med risk för att själva smittas står de enade i kampen mot covid-19. Varje dag, varje natt är de på plats när vi som mest behöver dem. Livräddarna, samhällsbärarna, vår gemensamma trygghet. I år på internationella kvinnodagen vill vi hylla vård- och omsorgssektorn där 8 av 10 anställda är kvinnor. Till vårdens hjältar riktar vi ett ödmjukt tack genom att visa delar av porträttutställningen Covid-19 Fighter av fotografen Henrik Folkesson.